Det här är Mustafa Hamdar. Under den senaste tiden har en stor del av den svenska samhällsdebatten handlat om honom. Inte om honom som människa, utan om honom som en kostnad. Kanske som ett problem som måste lösas. Som en del av flyktingströmmen. Men Mustafa tänker inte så mycket på det. Han tänker på att han vill bli undersköterska och på sin familj som är kvar i Afghanistan. Just nu pluggar han samtidigt som han jobbar extra inom vården. Jag bodde i Småland i en småstad som heter Elihult. Och där väntade jag typ ett år tills jag fick uppehållstillstånd. Och ja, det var tråkigt att jag fick inte börja skolan. Men jag hade en dator med mig och jag brukade använda Google Translate. Och det hjälpte mig lite. Och sen efter ett år när jag fick uppehållstillstånd så fick jag börja skolan. Jag har några kompisar som bor här i Helsingborg och jag fick i kontakt med dem. Så sa de att du får flytta till Helsingborg. Så flyttade jag till Helsingborg och jag började i Nikolajskolan. Där läste jag svenska, matte, engelska, musik och andra ämnen. Om de har bra koll på SFI och skolor istället så blir det lättare för svenskar att kunna se det här att folk, de som har kommit från andra länder, de vill jobba. De vill jobba. Det är inte bara att det kostar för mycket pengar. Det är bara för att de behöver lite tid att kunna lära sig språket och sen kommer de till jobbet. Mustafa kom till Sverige för 4 år sedan när han var 17 år gammal. Tack vare att han fick möjligheten att snabbt lära sig svenska kunde han börja jobba och studera i Sverige efter bara något år. Det känns jättebra. Det känns jättebra. Jag vill stå på mina egna fötter. Jag har fått hjälp och jag är jättetacksam. Men nu jag kan jobba. Jag är frisk, jag kan jobba. Så jag måste ta den här chansen. Jag har planerat att plugga vidare, men just nu är jag nöjd med mitt jobb. Vad tycker du om det yrket du har valt, ditt jobb? Det bästa yrket tycker jag, för att det hjälper människor. Och jag tycker om att hjälpa människor. Det leendet när man ser på deras ansikte, det är det bästa man får.